Hejsan, Susanne Arvidsson heter jag. Jag jobbar som bildpedagog med barn ifrån årskurs 3. Vill du lära dig måla nu till exempel i sommar, när du har sommarlov? Då kan du ta den här kursen och lära dig steg för steg att måla. Och det är en webbkurs, så du jobbar när det passar dig. Är det regnigt väder eller så och du inte har något att göra, då sätter du dig med telefonen eller paddan eller datorn. Och sen tittar du steg för steg på hur jag lär ut och måla. Och jag vet att du kommer att lära dig. Välkommen!